Ska vi halvt på danska till ljuset? Låter det rimligt? IR pit crew. Okej. Ja. Fuel död, säg 4,5 för mig. Då borde vi bli lite. Om det är 4,5 varv, nej, 4,5 liter med den maskinen. Då tar man 6. Ja, så får vi se. Det är jobbigt. Ja. Jag vill gärna överleva start. Jag med. Jag kommer från bilen. 24 laps. Okay, Yoko, here we go. Don't fuck this up. Go. Ah, the only stops. Ah, here's a pickup. Left side. Three wide, you're on the right. Clear left. Ville. Use it for Enix painting. Ja, det var bakom mig. Lyckas typ dodgea att någon blir framför. Nu har det gått sedan bakom. Mycket skada eller? En. Inte framför, men bak. Thank you.
jag som är just bakom har skyndat sig bra av och lärt sig situationen. Det är inte de som ser oss hemma. Jo, det här fälgen drar ifrån nu. Splis. Mållinjen som ledare, så det borde stå ett, att jag letar ett lag. Good.
också snurrat. Norlin is getting closer. The gap's now 0.8. Yellow flag. Watch out. 10th position.
bakom. Det löser det. Det är en desperat spår av andra katten. På 14 plats kanske det är värt att chansa. Okay, Yoko. Hold your nerve. Just keep it smooth. No mistakes. Track.
motivational speech. Nicky Kvart. Mm. Car right. Right side's clear. E9.
känns verkligen att ingen bakom mig sparar soppa och kan klara det. This little shit, make it work for it.
drive this car to structure. Shit.
10 sekunder bak. Och A-ring knappar in så. Push now, we can catch this guy. Last lap of fuel. Oh, then I'll be in this lap, box this lap.
pit crew saw. Going 2 liters left. Oh, shoot, it's very loose. Two laps remaining. Box in, 4, 3, 2, 1. Box now. Car approaching. Watch your mirrors. On your left. Clear left. Six AM.
312. There's the checkered flag. Tappar du bara mig? Hon har väl... Nej. Ja. Det är ju så där jag tänkte att jag skulle vara riktigt... Men det har ju varit lite annorlunda ultimat på sätt. Sen att man är sämst. Ja, snart med. I don't know.